gott nytt år och välkommen till Fode EFS. Jag läser ur Lukas evangeliet. När 8 dagar hade gått och man skulle omskära pojken fick han namnet Jesus. Det namn som ängeln hade gett honom innan hans mor blev havande. Så lyder det heliga evangeliet. Fördjupad solidaritet mellan allt levande, om din närvaro i varje människas liv. Amen. Herren välsigne ditt liv, det nya året, i Jesu namn. Amen.